Hejsan! Det är den 27 maj och framför er ser ni 70 stycken plantor av Virginia Brightleaf som levt hela sitt liv inomhus. De har växt snabbare än jag planerat och just nu får inte alla plantor tillräckligt med ljus för att de skuggar varandra. När de skuggar varandra på det här viset så börjar de växa på höjden för att söka efter ljus. Och det är inte bra, för då växer de sig klena. De kan även bli stressade och gå i blom tidigt. Du tittar på Odlad tobak i Sverige. Hjärtligt välkommen. Så, det vi ska göra nu är att glesa ut mellanrummet mellan krukorna genom att bära ut 30 stycken plantor i växthuset och spara 40 stycken inomhus. När de står glesare så kommer alla få ljuset de behöver. Ni som sett förra avsnittet vet att jag oroar mig väldigt mycket för att plantorna ute i växthuset växer mycket snabbare än vad jag har planerat. Men kolla här. Plantorna som har stått inomhus har vuxit ännu snabbare. Den till höger har stått inomhus hela sitt liv och den vänstra den har stått i växthuset sedan 17 maj. Vilken skillnad alltså. Nu åker 30 stycken inomhusplantor ut i växthuset så att de plantor som står kvar inomhus får bästa möjliga förutsättning. Dags att vattna. Det är fortfarande 27 maj och det här är statusen för odlingen. –28 maj.
29 maj. Idag är det den 31 maj och det är dags att avhärda inomhusplantorna. Det betyder att man successivt förbereder plantorna för ett liv utomhus. Direkt solljus för länge är skadligt för plantorna, och skulle jag plantera ut de här på åkern utan att avhärda dem så skulle de med största sannolikhet bli väldigt skadade eller dö när de kommer direkt ifrån en inomhusmiljö. Avhärdningen tänkte jag göra under 2 dagar. Dag 1, den 31 maj, får de stå i direkt solljus i 2 timmar. Dag 2, den 1 juni, så får de stå i direkt solljus i 4 timmar. Sen får de stå inomhus och återhämta sig tills jag ska plantera ut dem på friland den 6 juni. När man avhärdar plantorna på detta vis ska det först och främst vara strålande sol ute. Man ställer helt enkelt ut dem på en plan yta som är hyfsat skyddat från vind. Jag passar även på att vattna dem när jag har dem ståendes här. Som tur är behöver man inte avhärda plantorna som har stått i växthuset. Det verkar som att de blir härdade nog där ute, i och med att solen redan är så stark där. Vilket jäkla jobb det skulle vara att avhärda alla 800 plantor. Speciellt när de är så här stora som de är nu. Så det är väldigt skönt att jag slipper det momentet. Och så här ser de ut efter 2 timmar i direkt solljus. De ser ganska tagna ut. Nu ska de få komma in i huset och vila sig inför morgondagens avhärdning, som kommer pågå i 4 timmar. Och just ja, jag har en granne som bara bor en liten bit bort som jag får hämta brunnen hästgödsel hos. Det är guld. Så det roar jag mig med denna kväll. 3 fulla flak tänker jag ska räcka till 800 plantor. 1 spade per planta tänkte jag att de skulle få, sen när jag planterar ut dem. Under kvällen passar jag även på att slänga ett getöga på plantorna i växthuset. Och där ser jag att det behöver vattnas.
Ser ni vad bladen slokar? Nu har jag faktiskt även fått ett nytt slangmunstycke av kejsarinnan. Så nu vattnar jag som en jävla king. Första juni. Tobaken fortsätter att växa i ett rasande tempo och jag börjar känna mig smått förtvivlad. Det här blev inte som jag hade tänkt mig. Bondtobak. Kolla hur de nästan klättrar på varandra. Jag måste skriva om mitt odlingsschema totalt till nästa år. Igen. Även fast jag satte fröna 3 och 4 veckor senare i år så känns det som att tajmingen blev sämre än förra året. De är större nu innan utplanteringen förra året. Katastrofiskt. Och nu är det dags att avhärda inomhusplantorna för andra gången. Idag ska de få stå i solen i 4 timmar. Så jag gör precis som igår fast dubbelt så länge. Idag ser de inte alls lika ledsna ut som de gjorde igår, trots att de har stått i solen i 4 timmar. Det som inte dödar, det härdar. Efter 4 timmar bär jag in dem i huset igen. Sådär. Nu ska dessa avhärdade Virginia Brightleaf få stå inomhus och vila tills jag planterar ut dem i helgen. Det ska bli intressant att se om det blir någon skillnad på de här som har levt hela sitt liv inomhus mot de som har stått i växthuset. Andra juni. För varje dag som går så växer de bara snabbare och snabbare. Jag inbillar mig att de växer flera centimeter per dag. I och med att de skuggar varandra så konkurrerar de om solljus och skjuter iväg på höjden. Och de växer sig snea och klena. Totala motsatsen till hur min plan var från början. Nu har de fått uppleva både sträng kyla och mörker. Det är med gråten i halsen som jag nu inser att jag gett dem alla dåliga förutsättningar för att skjuta tjuvskott och blomma tidigt. Det som jag från första början ville undvika. Utplanteringen kommer dessutom bli 7 resor värre nu när de är så här stora. Och utplanteringen är inte förrän om 3 dagar. Jag börjar bli riktigt bekymrad över hur det här ska bli. Nåväl, trots motsättningar så måste jag hålla hoppet levande och löpa linan ut. Nu är det dags att harva. Fixar lite småfix med harven, sen är det bara ut och röja. Men först ett ord från min arabiska assistent. Hej min vänner,
Du tittar på Odla tobak i Sverige. En mycket bra tv-program från Sverige. Du tycker det är mycket bra och vill stötta den här arbetet genom att bli medlem på Patreon. Där hittar du alla avsnitt plus extra material där vi delar även med oss av mycket bra tips och tricks så kan vara användbara vid snustillverkning. Det kostar som en liten mellanål ute på restaurangen per månad. Länk till Patreon hittar du i inskrivning. Varsågoden. Och om du vill odla samma sort som vi gör så kan du enkelt beställa från via Big Cartel som vi själva har det i programmet. Länk till det hittar du också i beskrivning. Stort tack på förhand. Vi ses igår. Då var det klart. Klart för utplantering. Det var allt för idag. Nästa gång vi ses så ska ni få beskåda när 800 tobaksplantor planteras ut på åkern. Och då kommer det faktiskt en ny praktikant att hjälpa till. Jag kallar honom praktikant 2. Vi har talats vid över telefon och han lät som en väldigt engagerad och trevlig individ. Inte alls som en skinhead. Så tills dess får ni ha det så himla bra där ute och ta hand om varandra tills vi ses i nästa avsnitt. Vi ses igår.